Är det något som bekymrar dig? Jag sitter och tänker bara. Allt låter så ologiskt. Ja, men tänk inte att du måste förstå. Det räcker med att känna och tro. Jag tror jag förstår nu. Det är precis som i jultomten. Va? Vänta nu. Va? Ja, men du vet, man ställer fram mjölken och kakorna. Dagen efter är de borta. Under granen ligger julklapparna. Det är ju ett mirakel precis som Gud. Vänta lite. Hur tänker du då? Låt mig förklara. Vem äter annars upp kakorna? Vem kommer annars med klapparna? Ja, i och för sig det är också en tro, men i det här fallet så kommer ju paketen ifrån butikerna och ja, du har ju sett varumärkena och kvittorna och... Men det är bara butikerna som försöker konkurrera ut tomten. Varför finns mellandagsrea, tror du? För att folk ska köpa från affärerna istället för att få från tomten. Har du någonsin tagit tomtevarden? Nej, vad är det för något? Ja, det är när man dricker mjölk och äter kakor. För mjölken är tomtens blod och kakorna är hans kött. Liksom. Och det är därför man ställer fram det vid jul. Alltså det där hänger inte jag riktigt med på, men hur förklarar du då de flygande renarna och att man faktiskt inte har hittat tomten vid Nordpolen? Lätt som en plätt, därför att man hittar 1000 nya djurarter varje år. Man har helt enkelt inte hittat den. Man har inte hittat de flygande renarna. Nej, och sen har vi den Nordpolen. Alltså det är ju en metaforisk Nordpol vi pratar om här. Alltså, du vet, det är ungefär som i kristna himmel. När man flyger med ett plan så hamnar man inte i den. Tomten är per definition en fullständig och perfekt varelse. Perfektion innefattar existens och följaktligen stora internationella företag och underrättelsetjänster skulle vilja lägga till tomtens banbrytande tekniska lösningar för att framställa massförstörelsevapen i syfte att sprida frid, kärlek och dela ut julklappar till alla snälla barn. Tvärtom, om tomten skulle sätta ett pris på sitt eget huvud och skapa en stor oro i världen. Alltså existerar tomten. Okej, nu är det min tur. Jultomten härstammar från nederländska Sinterklaas, som i sin tur är baserat på Sankt Nikolaus, som helgonförklarades när han räddade några unga flickor från att bli prostituerade. Sen mixar man det med engelska Father Christmas och sen så tog ju Coca-Cola och Disney över och skapade den moderna jultomte som vi känner idag. Jag har bevis på att han finns. Jaså, vad då? Jag träffade honom faktiskt förra året. Tog en selfie med honom. Här. Ja, men är inte det där din pappa bara? Jo, men tomten är far till alla barnen. Ja, jag förstår verkligen inte. Jag tror det är som du sa förut. Det handlar inte alltid om att förstå. Jag vet inte riktigt, men jag tror och jag känner att han finns där ute någonstans. Och det är väl ändå där det handlar om. Ja, det har du rätt i. Allas tro är lika mycket värd.